Kul att ni kunde komma hit till vår kväll igen. Ni är ju väldigt återkommande inslag på klubben. Vårt husband säger vi. Tack så mycket, det var jättekul. Ja. Jättekul, verkligen. Men visst vilken härlig känsla i publiken och kväll. Vilken kväll det var. Ja, verkligen. Härligt. Av alla era låtar och bidrag, har ni någon klar favorit? Det är så många. Nej, det går inte att säga. Alla är som bebisar liksom. Så det är alla. Jag vet inte, jag skulle nog säga kanske att... Den vi tävlar med i Finland, Hold Your Colors. För den är lite speciell, den är jojk på den också. Så den tycker jag i alla fall. Ja, det är klart de bidragen som har gått bra. Ja. Det är jättekul liksom. Vilken tävling har varit roligast att vara med i? Ja, det var nog Island förra året. För då var vi där och fick vi åka dit två gånger. Både semi och final. De tar det ju väldigt seriöst också i Island. Så det måste ha känts väldigt coolt liksom. Ja, det var väldigt välordnat. Och det fanns ju även pengar till att göra låten. Så, så det var bra.
Och kul att få sjunga på isländska också. Det var lite speciellt. Ja, men hur var det? Fick ni öva det? Det måste ju vara jättesvårt. Ja, jo, men vi övade hemma och sen fick vi tummen upp liksom. Du tycker det lät gulligt. Vad roligt. Och sen var det kul att få sjunga den på engelska sen i final. Jag har fått redan en nytt fan här, ser jag. Toppen, toppen, toppen. Det är jättebra. Nu står vi med Aron och Karro
Aron var Berlin och Grand Vision Contest 2016 och Karro tar över stafettpinnen, kan man säga. Hur var det nu att köra din låt första gången? Det var fantastiskt roligt. Det var skönt att få med publik och alla det kändes att hela klubben är bakom mig. Det var jätteskönt. Jag kan säga att det här blev din kväll, måste jag säga. Ja, det hade så stor support där. Ja, jag kände mig, det var jättehärligt och alla var med och jag. Det var bara helt fantastiskt. Ja, jag håller på att plugga nu och sådär och det är så fantastiskt roligt att vara med här. Det är fantastiskt kul. Jag tror att det är för Levrell Brodén-familjen att kröna det här med vinst i och gå i Vision, det vore något. Ja, det vore häftigt. Tänk om man kunde göra det. Ja, jag kan tala om, Aron, du kan ju berätta hur det var förra året. Ja, alltså förra året var superkul. Ett lärorikt år och det var en rolig upplevelse. Jag kär liksom det här. Och man lär sig så mycket när man står på scenen inför alla människor. Och man blir inspirerad och man möter så många människor. Man får ju utöver den här stunden på scen. Så får man se så roliga människor, middagar, tillställningar, presskonferenser. Kring det man ska göra och det här fina ansvaret man får för representation och sånt där som du har i år. Och när jag hörde att du, Caroline, skulle representera Sverige, jag började så gråta på en tår och bara, jippie, vad kul. För jag vet hur det är roligt det är och hur mycket känslor det kan vara när man gör en sån här. Och det är jätteutvecklande, jättespännande. Och varje sån här resa, det liksom blir ett ögonblick för livet att man inte kan glömma. Man kan aldrig glömma det och det kommer vara... Känner du att det ska bli roligt eller känner du lite skräckslagen också? Innan idag, då var jag väldigt nervös och var så här, hur ska det gå? Men sen efter liksom idag, när jag kände verkligen att jag hade allt stöd från klubben och jag vet att det är ganska många som ska med dit och titta, då är det bara roligt. Det är hur det ska bli, ingen stress, lite nervös men ingen stress alls. Det är inte så lång tid kvar, men vi håller tummarna. Aron, har du något tips? Alltså det bästa tipset jag kan säga, det hjälper mycket på vägen. Att du träffar mig som har varit med en gång innan, vet hur det kan kännas. Men sen känner vi ju olika, men det bästa tipset är, tycker jag, att man går upp och du har det superkul på scenen som du hade idag. Och bara njuter och suger åt dig den underbara energin som kommer vara där nere. Hallå, Twin Dows. Ni är från Kongo? Ja, det stämmer. Vad roligt, ni har hittat till kalla Sverige. Yeah. Ja, alltså vi älskar Sverige. Det är det landet vi har läst i skolan sen vi hade kommit hit. Så vi visste allt om Sverige. Så det var bara wow att vi kom hit. Hur beskriver ni er musikstil? Vår musikstil så är det mycket pop och...
vi blandar väldigt mycket med afrikansk feeling i vår musik. Vi är ett unikt liksom stil där vi vill skapa för att väcka upp det här med att det finns en popmusik som kan, man kan liksom blanda i med afrikansk spirit, och det blir den där värmen vi vill få till folk att känna till att det är en värme inom musiken. Ja, ja. Vi vill göra det så globalt som möjligt, liksom att alla ska nå det vi är liksom på dans, och så vi tycker det är bra, ja. Faktiskt. Hur kändes det att träffa alla fans från Melodifestivalklubben och så? Fick se er för första gången. Det känns väldigt varmt och helt otroligt. Det värmer, vi blev väldigt röda när alla kom och bara peppade. Det kändes verkligen välkomnande på alla möjliga sätt, så vi är väldigt nöjda med alla fans från Melodifestivalklubben. Toppen! Men vi hoppas ju, jag tycker det är klockrent för Melodifestivalen nästa år. Det är vår största dröm och hopp. Vi jobbar väldigt mycket för att komma in. Vi tror starkt att det är de här låtarna vi har skrivit tillsammans med andra. Det är de låtarna som vi kommer verkligen slå igenom Melodifestivalen 2018. Det är vi säkert för. Ja, och vi hoppas för det bästa. Hej allihop och hej Melodifestivalsklubben! Så, Winnie och Nero ska köra min låt från 11 år sedan. Mi Amor heter den. En låt till Greven, vi kör in! Jag behöver lite dans, lite så här. Och hjälp, vilken kropp jag hade då. Winnie, vi behöver lite höfter. Och det är alltid kul att när man går upp på scenen och alla verkligen vet mer om en själv än man själv vet. Det är jätteroligt, det är såna entusiaster, älskar det. I amor, i natt, vi ska hinna och alldeles brilla. För dig och mig och för kärleks skull. I amor, i natt, vi ska göra ditt hjärta brinna. Ingenting ska hindra denna kärlek i amor. Berusad av din skönhet står jag här och stundsar varje dag. Men inget fint kan sänka den törst jag bär. Och hör du, din mun och dina ögons djupa blod. Du hör, jag hör. Du kom till mig, rör du mig igen som dig. I amor, i natt, ska mina mannen brinna för dig. Ja, jag lever i schlagerbubblan, ja, fortfarande, ja. Det heter Storslaget. Storslaget, Storslaget med, ja. Therese Andersson som också, ja, var med i, ja, Melodifestivalen. Och Caroline Jönsson, ja, och Maria Wells och sådär. Så vi är ute och giggar hela tiden och har bara anammat hela konceptet, ja. Så det är väldigt roligt. Men det är så sällan jag gör såna här ensamma gig där man står och gör sin låt, ja. Ofta så sjunger man ju covers, så man tror ju liksom aldrig att folk kommer ihåg låten som är liksom 11 år gammal. Men gör du, ja. Det är alltid kul. Men vad har du för mer minnen av den här Mellobubblan 2006? Ja, det brann lite mycket. Det var så här att man kör ju med genrep med olika effekter, och jag hade väldigt mycket eld på scenen, och vi hade beställt en vägg bakom mig som skulle börja brinna. Och, men det jag inte visste, det är att de även hade lagt in lite puffar i framkant på scenen. Sådana här min kärlek puffar, du vet, med Shirley Clamp, det heter. Och så när vi skulle köra genrepet så frågade jag, ska vi köra med eller utan eld? Och jag menar ju väggen då. Och så säger de så här, nej men vi kör utan första gången, okej. Men de menar då att utan den väggen, men de här kommer vara kvar. Så jag stod ju ganska långt i framkant och fattade inte att de skulle komma. Så första, mi amor, pang, sa det bara. Så luggen bara åkte. Så det var ju, ja, det var bara ändra frisyr. Men det är det som är så läskigt med såna där eld. Ja, fast vi garvar bara. Det var faktiskt, det är så bra stämning där under hela Melodifestivalen. Så att, när vi skrattar bara. Det var ju inte fara, det var ingen fara. Och de stod ju med filtar och grejer direkt. Ja, det var kul. Känner du inte sugen på att försöka igen, eller hur? Man är alltid sugen att försöka igen, men det ska liksom vara en låt som man tycker är bra och i tiden
Och sen har jag ju det problemet. Jag vet ju inte vilken genre. Jag sjunger ju allt möjligt, så att jag tycker alla låtar är bra, så att det är svårt att bestämma sig oftast. Men skulle jag få möjligheten så skulle jag absolut säga ja, för det är väldigt kul. Det är en väldigt rolig resa. Om man dessutom inte ser det som en tävling. Nu är jag väldigt osportslig här. Men om man inte ser det som en tävling utan som en underhållningsform och en upplevelse för en själv framförallt, så är det ju alltid roligt. Alltid kul. Jag skulle rekommendera alla att göra det. It's a rich man's world. It's a rich man's world. Hej Elsa, vad roligt. Vilka härliga kläder du hade kvällen till det här. Tack så mycket. Ja, ja. De här använde jag för kanske 10-15 år sedan en gång, ja, när jag tävlade i karaoke. Okej, okay, ja. Du blev alltså världsmästare 2006. Svenskmästare. Jag gick på damsidan 2006. Och så fick jag representera Sverige då i världsmästerskapen. Ja, vilken ära. Ja. Ja, det var roligt faktiskt. Ja, ja. Hur gör man för att bli mästare? Jag tog reda på att det fanns en tävling som hade... Det året var det tre olika tävlingar, men det var bara en som hade mandat att skicka till världsmästerskapen. Så jag tog tåget till Västerås. Ja, ja. Och tänkte, jag bor på hotell. Så fick jag åka dit en gång till då när jag hade kommit till semifinalen. Och så vann jag finalen då. Ja, ja. Och så fick jag åka. Ja. Och nu är det återkommande inslag på Gröna Jägaren också. Jag är här 5 kvällar i veckan. Ja. Och jag jobbar heltid. Ja. Det här var min nya favorit med dig. Man har så sett dig göra Mein Herr ganska ofta. Ja, just det. Ja. Den är bra också. Ja, den är bra. Kabaré, ja. Ja, just det, men nu var det slager och skjut. Ja. Och då tänkte jag sa att jag hade en sån där kostym. Det kunde vara roligt att använda den en gång igen. Jag hörde att du ska bli medlem nu i klubben också. Ja, det ska bli trevligt. Jättekul. Ja. Tack så mycket. Jag visste inte att det fanns en sån här klubb. Ja, du visste inte det? Nej. Men det var ju tur att vi gjorde det här. Ja. Ja, ja. Bra, okej. Okay. Tack så mycket. Hej Johan och Fredrik, vad tyckte ni om kvällen? Ja, det är jättebra det här, jättebra. Ja, helt gala. Tja Gustav, vad kul att du kan titta förbi. Ja, jättekul, jag åkte in speciellt från landstället för att kunna vara med. Vad är det någonstans? Ja, det är skärgården här i Stockholm. Ja, alltså, det var långt. Ja, det var lugnt. Ja, men det var ju gav utdelning, eller hur? Ja, verkligen, jag tycker det är jättekul. Jag har organiserat några sådana här shower tillsammans med dig också. Ja, det har vi gjort. Men ja, det är jäkligt mycket jobb. Ja, man tror inte. Jag tänkte att vi fixar ihop någonting. Och så blev det ändå så här små stress innan liksom. Ça va, ça va. Ça va, ça va. Come on, ça va. Je m'appelle. Je m'appelle Robert, j'habite en Suède. Okej, oui. Så vad tyckte du om det här eventet? Jag tycker det var ett... väldigt överraskande, trevligt event, för att jag hade inte riktigt förväntat mig det på Gröna Jägaren, men det var jättetrevligt, faktiskt. Jag visste inte heller vad jag skulle förvänta mig, fast det var jag som ordnade det, men det kunde ju gå hur som helst, men det blev väldigt bra ungefär. Ja, men, alla är så glada och alla är så förväntansfulla. Och så låg slaget lite i luften. Ja, det var ju det. Ja, ja. Men det känns som att det behövde lite sån här sommarboom. Ja. Det var ju den här PED lider vi av allihop. Ja, men det var jättetrevligt. Det var verkligen en bra idé med sommargrej här på Gröna Jägaren. Ja.